Hallå kära vänner, prisa Herren. Som följare av Jesus så lever vi separerade ifrån världen och världens sätt att tänka. Vi lever inte på världens vis längre. Att vara någon i Guds rike är raka motsatsen till hur det är att vara någon i världen. Världens tankar är inte våra tankar. Som följare av Jesus, som sanna följare av Jesus, så blir vi hatade av världen. För världen älskar sitt mörker. Världen älskar sin synd. Och världen tål inte sanningen. Världen tål inte ljuset. För att dess gärningar är onda. Det står så här i Johannes evangeliet, kapitel 14, vers 15. Om ni älskar mig, håller ni fast vid mina bud. Och jag ska be Fadern, och han ska ge er en annan hjälpare, som ska vara hos er för alltid. Sanningens ande. Världen kan inte ta emot honom, för världen ser honom inte, och känner honom inte. Ni känner honom, för han förblir hos er, och ska vara i er. Jag ska inte lämna er faderlösa. Jag ska komma till er. Jesus säger även i Johannes 15, vers 18. Om världen hatar er, ska ni veta att den har hatat mig före er. Hade ni tillhört världen, skulle världen ha älskat er som sina egna. Men ni tillhör inte världen, utan jag har utvalt er och tagit er ut ur världen. Därför hatar världen er. Världen tål inte sanningens ande. Världen vill inte inse. Världen vill inte se på sig själva genom sanningens lins och inse att deras gärningar är onda. För de vill hela tiden rättfärdiga sin synd. Världen vill hela tiden intala sig att ja, jag är minsann god. Jag är rättfärdig. Och man kommer med sina egna tankar om vad rättfärdighet är. Men vi sanna följare av Jesus, vi säger sanningen till människor. Och det, sanningen kan vara hård, sanningen kan kränka. Sanningen stryker inte med hårs. Sanningen pekar på mörkret, sanningen lyser på mörkret. Och världsliga människor och även ljumna kristna tål inte detta. De blir konviktade. Sanningens ande uppenbarar för dem att deras gärningar är onda. Men de agerar i köttet och ödmjukar sig inte efter Guds ande. Alla som leds av Guds ande är Guds barn. Och alla som är av sanningen lyssnar till min röst, säger Jesus. Om du följer Jesus eller precis har börjat följa Jesus, var beredd på att bli hatad. Var beredd på att hålla ut till slutet. För ljumna kristna skapar inte någon reaktion hos någon. Kristna som intalar andra att det är okej med synd skapar inte heller någon reaktion hos någon. Om du är en sann följare av Jesus så säger du sanningen till människor. Och det är inte alla människor som tål sanningen. Men i så fall är det bara att du skakar av det dammet och går vidare. Bered dig på att bli hatad för Jesus skull. Och se det som en ära att lida för hans skull. Var beredd på att dina tidigare vänner kommer lämna dig och förakta dig. Och inte vill ha något med dig att göra. Men det är så värt det, för om du håller ut till slutet och lyder Jesus så väntar det eviga livet. Och vad är lite världslig rikedom och popularitet och status jämfört med evigt liv? Ingenting. Så sök Herren av hela ditt hjärta.
Och bry dig inte om att världen hatar dig. För den hatade Jesus också. De religiösa på hans tid dödade honom. Och det är precis vad ljumna kristna, falska kristna, gör med sanna efterföljare. De hatar oss sanna efterföljare som säger sanningen. Om man hatar någon så begår man mord i sitt hjärta, säger Jesus. Så bry dig inte om att världen hatar dig. Håll ut till slutet, så ska du vinna det eviga livet. Gud välsigne dig.